Nu ska vi gå vidare till turbulensen i den socialdemokratiska partitoppen. Reaktionerna har ju varit starka i helgen på att Omar Mustafa tvingades avgå som ledamot i partistyrelsen efter anklagelser om att han haft samröre med personer med antisemitiska, homofoba och kvinnofientliga åsikter. Så här lät det när Veronica Palm på Stockholms arbetarkommun förklarade hans avgång. Jag har uppmanat honom att lämna partistyrelsen, vilket han också har gjort. Ja. Varför då? Situationen blev ohållbar. På vilket sätt? Vad var det som gjorde avgörandet? Vi valde ju från Stockholm att nominera Omar Mustafa för att han har gjort ett bra jobb i Stockholm och att vi trodde att han skulle kunna göra ett bra jobb på nationell nivå också. Men så som situationen har utvecklats nu den här senaste veckan så har det blivit ohållbart. Ja, 6 dagar satt Omar Mustafa i partistyrelsen och det här har fått muslimer och andra troende i Sverige att ifrågasätta om det går att vara både socialdemokrat och muslim samtidigt. Mariam Osman Sherifay, socialdemokrat och muslim. Välkommen hit. Tack. Hur reagerar du på det som har hänt? Ja, först får jag bara säga att det inträffade veckor är väldigt olust. Det vi har sett, det är först var det drevet då som avsaknaden av källkritik och samtidigt så de väcker också frågor, väldigt många frågor. Vad är villkoren egentligen för muslimer som vill engagera sig i det politiska Sverige? Mm. Vad ställer det för frågor hos dig menar du? Ja, och för hos många andra som är muslimer eller vill ha sin tro kvar. Mm. Och det är jätteviktigt. Sen vi ska aldrig tumma på att vilka värderingar, med samma värderingar vi har som socialdemokrater. Och det råder ingen tvivel att Omar Mustafa hade de värderingarna. Alltså, du känner honom personligen? Jag känner Omar personligen och jag har stöttat honom under helgen som har gått på olika sätt. Du har pratat med honom? Jag har pratat med honom personligen och jag beklagar verkligen. Och det gör verkligen ont i mig att en sån politisk begåvning tvingas att avgå från partistyrelsen. Vad säger han då? Han är väldigt besviken självklart, men samtidigt så kände han att det fanns inte en annan utväg. Han ämnade inte heller att kandidera till Islamiska förbundets så att, ordförandeskapet där. Och jag tycker att det här har åsamkat mitt parti en stor skada. Mm. Men tycker du att Omar Mustafa har varit solklar och knivskarp i allt? Omar Mustafa från början har inte varit solklar och han med all rätt, han har gett exporätt i sin kritik. Och sen var allting frid och fröjd när han kom fram och berättade och han sa det och sen kom börjar man fråga honom, ja men hur ställer du dig till det här? Och trots att alla vet att Omar inte vare sig homofob eller emot jämställdhet, då kom alla frågorna bara haglade över honom. Och medierna bara liksom... Ja, men är det rimligt att man bjuder in företrädare som han hade gjort då i Islamiska föreningen med homofoba och judefientliga absolut åsikter? Absolut inte. Jag ställer inte upp på det. Jag tycker att mina sociala grundvärderingar och Omars och alla andra, det är... måste vi ha med dem hela tiden. Och han har tagit till sig det, den kritiken. Och det har han gått ut och sagt och till och med skrivit. Och då känner jag att om man verkligen har gjort det, har sagt det, jag står inte för det här. Och jag beklagar och vi kommer verkligen att se över det här. Omar Mustafa själv hävdar ju att han tvingades avgå och Karin Jämtin, partisekreteraren, menar att de inte har tvingat honom att avgå. Vad är din bedömning? Det är bara, alltså det är någon som vet och det är inte jag. Och då tycker jag att det är viktigt att vi bringar klarhet i detta. Hur tycker du att partiledningen har skött det här då? Jag tycker att partiledningen har skött det här bra. Det här är en arbetarkommunsfråga och så långt så tycker jag att det är bra. Men samtidigt så tycker jag att vi måste verkligen ställa de rätta frågorna för att det här måste vi gå till botten med. Men det är Stockholms arbetarkommun som har skött det här dåligt då menar du? Det får stå det de för. Det kan inte jag sitta här och bedöma. Den bedömningen vill inte jag göra idag. Men jag vill verkligen att vi faktiskt har en sanningskommission om detta. För det här har, alltså det här har skadat mitt parti. Men vad är det för frågor du vill ha svar på? Jag vill bara veta att om det går att vara, precis som många har ställt den frågan till mig. Och jag ställer frågan också själv. I och med att jag är socialdemokrat och även muslim.
går att förena min tro och socialdemokratin. Och hur många gånger behöver jag säga att jag står för alla med lika värde? Och då måste jag bara undra, hur skulle han kunna lämna partistyrelseuppdraget men fortsätta att vara aktiv lokalt? Jag menar, du måste vara bära de grundvärderingarna oavsett när på dygnet. Men du har suttit i partistyrelsen i 11 år och har ganska nyligen avgått då. Och du sitter i kommunstyrelsen i Sundbyberg fortfarande. Hur tycker du att det har gått under de här åren att förena att vara muslim och socialdemokrat? Har du stött på något misstroende? Absolut inte. Jag har aldrig varit med om någonting. Även om jag har haft olika åsikter när det gäller isoleringen av Hamas. Jag förespråkade dialog medan alla andra tyckte att Hamas skulle isoleras. Så jag har alltid för dialog och jag även för dialog när det gäller andra grupper i vårt samhälle. Så att det gäller till exempel muslimer eller judar. Men Omar Mustafa menar ju att det finns åtminstone någon sorts antimuslimska stämningar, då, strömningar. Och som du inte uppfattar men som han uppfattar. Vad gör partiet för fel då? Hur borde partiet hantera det här? Alltså med facit i hand så har vi partiet applikerat inför islamofobin. Det är precis som Veronica Palm har sagt här. Att det har varit, hon har aldrig, jag kan inte citera henne nu, men hon själv säger detta. Och då har man gett efter för islamofobin. Och det är där jag tycker att man har skett det här väldigt illa. Hur kommer det här påverka muslimers tilltro till socialdemokratin i Sverige, tror du? Tyvärr är skadan redan skedd och jag är väldigt besviken över detta. Och det arbetet som vi har verkligen kämpat för under många, många år nu har gått i spillo. Och nu måste vi verkligen samla oss och på lördag redan kommer vi att diskutera detta under lugnande former. Kommer det att bli någon sanningskommission? Kommer vi att få veta vad som har sagts? Jag kommer att kräva detta tillsammans med troende muslimer. Mm. För att det är jätteviktigt att vi får veta det. Och jag tycker att det är viktigt att vi har ett öppna samtal. Och att vi verkligen har börjat någonstans ifrån. För vi måste komma någonstans med det här. Och om vi inte gör det här, då riskerar vi att en grupp som är redan marginaliserad i vårt samhälle fortsätter att isolera sig. Tack så mycket. I eftermiddag så hålls en manifestation i Stockholm till stöd för Omar Mustafa.